Men han vill säga att hon är vacker. Hans hjärta slår och han tar sats. Och han säger vet hur det går till, men de flyttar faktiskt ihop och får två barn. Men sen tröttnar ju hon på att leva med en nutist och det blir väl skilsmässa. Och han flyttar till en andrahandsetta på telefonplan och sitter där och längtar efter sina två fina grabbar som han aldrig får se för den där jävla häxan. Han åker till Ikea och köper en våningssäng med lejonkungslakan, men ungarna har ju en plastpappa nu och de lirar väl fotboll med honom. Så där sitter han, ensam med telefonboken på telefonplan och ringer runt till killarna i innebandylaget. Undrar om de inte ska gå ut och ta en bärs. Och det gör de. Och kanske vill han säga saker som... Fan, jag är så jävla ledsen för Alice Sussi. Och sen är det ju det här med ensamheten. Men! En stor stark.